Ja, ingen Ja. jag vet fan inte varför det står The Camper, men nej. Nej, men för att det är hans, det är någon som har gjort den till han, eller så är det han som har gjort den. Det är han som har editat den i alla fall, så att det står The Camper där. Mm. Jo, jag vet. För The Camper är bäst! Ja, han kör ju ändå typ, han kör ju med sina tittare då. Ja, det är gött. Eller, ja, oh, det är ju, han där är ju gött, men det är inte gött när det är typ sådär laggar och allt annat. Sist jag spelade med honom så laggade ju hela tiden, för vi körde ju Forest. Ja, hör man mig. Nu. Vi körde ju Forest med han ju. Nu blir det bra. Och då laggade så sin sata. På... Så jag tror att alla disconnectar. Ja, ni åkte igår nu eller? Ja, vi är på gården. Du får köra hem. Några två. Käft med det, Valmet. Den där jävla Valmet, den är sämst. Den låter inte gött, men den är god. Ska du köra majs, eller vad sa vi? Jo, du kan ta hem tröskan och packtrackan och julastan. Det är lite grejer som ska hem bara. Jag kan bara se så att jag kör rätt. Det ska till den gården vi är på. Ska ni behöva hjälp med backningen, eller? Nej, det behövs inte jag klara det. Va, hur har du fått så att det ser vad mycket majs överallt? Cheatat, det är ett program. Vadå, det är majs överallt? Ja, det är alla följt här. Sen är vi måste harva alla. Som jag har räknat ut till var det 160 följt. Sen har man också sett 161. Är det? Ja. Kan du kolla ett program som är 162 är till och med. Så... Du kan inte säga någonting. Jo, jag säger någonting nu så jag kan ju säga någonting. Men inget det där då. Så jag tar med. Här var det jag menar. Smart då. Så då är det bara tack. Parkerad. Äntligen har de mig Ska ni bara, nu får du parkera andra så här precis framför. Jag behöver ner mig nu. På Discord, ja. Ja. Det står här också här uppe. Så kan du bara, det står här uppe. Vadå? Annars kan du stå här uppe, där du började. Likadant släpp som här. Vänta, jag ska bara göra lite ändringar på... Aktivera overlay, yes. Let's do some reversing on this farm today. We're gonna reverse some vehicles. I'm not good at reversing. Man säger så. Jag hatar att det här inte var som Miles in the Car. Det ska liksom vara liksom att man måste käka och grejer. Ja, och att man måste bygga ihop en traktor ibland. Oh, det skulle vara. Alltså såhär laga dem. Ja, att man får bygga ihop sig först och sen kan man köpa traktorer. Fattar ni? Men bygga traktor är kanske svårare, men liksom... Ni förstår i alla fall hur jag tänker. Ja, lite mer samma styrt. Ja. Så har ni sett den här videon med kompan där han hittar han som har underordnade pengarna av? Ja, vem är det? Det var lite hemskt när han hängde under bron. Du, det ser ut som att den här stegrar just nu. Han hittar ju knappt igång. Vi ska ner och lasta. Du kan köra ner dem. Eller du och bakom så tar ner bara. Så att du kan få in dem här. Den här låter ju så jävligt tungt. Du vet, den låter ju fett här. Ska den ens låta så här högt? Och din gammal traktor är ju han, är dum.
Men jag får sänka volymen på det där spelplanen. Där ja, nu låter det bli lite bättre. Bara ställ dem hyfsat så är jag nöjd. Så kan du packa den här efter så ska vi räkna lite. Det här är väl silos här? Ja. Eller så här bunkrar eller vad vi vill. Ja. Där är det. Ska jag visa vart du ska? Eller? Har du kommit med julastan? Bra, då ska du... kom bort här. Den ska du in. Nej, nu ser jag inte fel. Du ska ända in. Där ska du ända där. Ja. Den är så jävla chippad den här lastbilen. Ska ni veta. Den har 700 häst istället för 625 så har han. Han har 715 istället för 615. Ja. Får man, jag själv reklam i, vad heter det, kompassdiskoserver? Jag är själv reklam men inte diskoserver. Inga diskoserver. Bara nej, det, men alltså så här. Ja, för att man skickar såna. Nej, får du. Ja, fan, du hade lyft allting. Eller, Fan, jag fastnade, tror jag. Så att jag fastnade. Nej, det gjorde jag. Läkt så är det... samma. Ja. Men så kommer vi att till Lars bara. Ja, i början. Bara kör, vad heter det? Vi kör bara majs om ni undrar. Ja men vi kanske byter sen när vi har harvat. En, två, kanske. Tre, fyra, fem, sex, sju. Där är sju mods jag inte har. Lätt så. Ja. Vi får se vilka det är. Så här kommer jag i 80. Nytt. Kan du bara utstyrka hårt då? Och 70 på den här lilla vägen. De två där. Klart så här skulle du ställa in den. Liksom. Ja, vad är det? De två. Sen den. Men vänta, alltså du får skriva till mig på Discord. Det är någon som står bakom mig. Kan du backa på den bara, jag tror jag känns bra. Men då kommer jag hacka i den här. Vad fan? Vi får fastna i den här, vänta, jag kan inte. Ja. Nej men, han ska, nu, vad gör du Skanderborg? Skanderborg! Ja, ja. Jag ska flytta på den nu. Har du inte mötet julastan här, eller? Julastan? Men kan du backa den här Skanderborg? Jag sen vill backa. Ställ han precis bakom så vi kan... så kan vi koppla på dem. Tjena. Vem hjälper mig att skjutsa hem saker från koppen? Jag kan inte skördeskan. Så tar jag åt där den med dubbelmontage då. Men om du väntar lite innan du åker. Aha. Eller du kan bara, jag ska bara hoppa upp dit, jag vill bara säga en grej till Emil. Jag hänger efter dig, jag tutar när du kommer åka. Jag ska bara komma ut när jag står bakom dig. Läs in, ska jag börja rulla? Nej, vänta. Jag tutar då. Ja. Let's go. Ja. Ska jag ställa släpet så jag kan connecta? Ja, du ska connecta. Mm. Fan, det är fast nu. Hallå? Tjena, tjena. Nej, det var ingen. Han satt i klubbgräset.
Då åker vi. Hur fort kan du köra? 41. Jag kan bara köra till 38. Jävlar vad det är för att jag ska svänga i hela tiden. Det här kan inte ta bara åka. Det är lika bra att köra med varens blinkers på. Fast det låter inte så tydligt. Vad fan är det om mig? Det gör aldrig bara. Vad gör du? Backa. Jag vill inte få backa. Ja, det ska jag göra. Tackar. Tack för starthjälpen. Du tog nu fast. Vad fan gör du? Men jag skulle ge dig fart, men du var inte beredd. Skönborg, kan du köra en bil där? Den där. Vänd inte om, för vi kommer nu så att du inte kör in i oss. Men Lex, hör du det här modde på? Så man får bort allting på sin skärm? Ja. Då trycker jag F11. F11? Och så trycker du Vänta, stanna. Tryck F11, sen går in på gubben, så flight slash no hardvold. Nu trycker du on på den, så blir du hardstick. F11, börja med det. Ja. Vad ska jag köra den här blå bilen? Jag har gjort det. Du ska ha efter oss. Sen så går du in på gubben där uppe. Ja. Sen trycker du på flight slash no hardstick mode. Ja. Så trycker den vara på on. Sen så hardstick ska vara på off. Alltså. Vad händer om man är den på om också? Oj, sorry. Du menar flight? Ja. Då kan man flyga, men gör inte det. Oj. Kan man liksom ta kort då? Ja, du kan ta flygvinkel då. Ja, jag fattar. Det gäller att vi ligger på vägen också. Men din är ju, de är ju så breda. Ja, det är dubbelmontage, men det var tänkt att stå knappt. Jävlar, följ bara efter mig. Det är för tänkt på den vägen att åka in här. Jävlar! Sanna! Sanna heter väl. Börja bli det. Går det tajt? Nej, jävlar vad fint. Fan vad den här bilen ska till ditt bra. Vi kan ju sätta oss på en åker direkt. Ja, men har du ryskan nu? Ja. Här kan du väl... Men ni måste... Vem kör... Ni måste ju köra traktor. Ja, båda kan köra traktor. Vi tar det här precis utanför här. Jag ska bara flytta på mässan lite. Så okej. Var ska jag ställa bilen? I typ någon garage kanske? Jag ska här anställd. Men kan jag inte ställa bilen vid den här jullasten? Jo, men jag ska flytta på den här lite. Men varför får jag inte... Nu får jag inte fram mina menyer igen. Nej, du får ta bort den där för att hubstate. Tänk för att du får nog backa in kanske. Eller ställ dig den här porten, för då kan du köra, då kan man köra igenom. Jag tror att du kan köra rakt igenom, så kommer man ut på andra sidan. Eller ska du backa nu? Nej, jag kan ta backa igen.
Och backa in i den öppna porten. Och kör du rakt bara. Backa bara rakt bara. Behöver du vagn? Ska du ha vagn eller? Men alltså, ni är inte bättre om ni åker bredvid. Ja, men jag frågar om du ska ha en vagn bredvid, alltså det ser ja, jag. Ja. Ska den vara i vilken takt du kan, vill du ta? Jag kan ta den där, jag kan ju ta de där släpen, de stora släpen. Men du, inte lastbilen, du ska ta traktorvagn. Kör vi. Ja. Ta vilken traktor du vill på främre raden då. Ska jag ha hjälp eller? Ja, fast. Jag måste ställa mig så att jag inte ställer mig för snitt. Säg inte att släpet sticker ut. Jo, gör det som fan. Oh, fan. Ställ släpet i den här porten så ställer du bilen i den här porten. Sådär ja, stoppa. Vi tar så, backa lite. Vi tar så, alldeles strax. Så. Vi tar så då. Vi bröjer ihop de här två åkrarna sen. Ja, det kan vi göra. Nu ska ni bara, vad gör du? Men, vadå, så ska vi släppa av här? Ja, vi tar så. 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 Stopp, stopp, stopp. Det går bra att göra det. Du bara kör. Nu får du ta en spännande boj. Fan, det gick han. Nu vänta, kan man stänga på sig själv? Kom igen. Fan. Jag tror den skulle blockera. Jag har inte kört farmen så mycket länge så jag kan inte... Ta en traktor och vann så kör jag lastbil och vann. Jaha, du började därifrån. Jag skulle göra det för mig att börja härifrån. Vad är det? Det är det som är bäst för vagnarna. Ja. Lättast för vagnarna skulle jag säga. Men var ska vi lägga allt till Lars? Kylen här på gården. Inte den kylen som du står i, vi tar den andra på gården. Ska den bara börja du eller? Visst. Bra, du ska... Du kan ju åka med honom liksom. Ja, han kan ju åka bakom dig. Jag glömde lägga in den modden. Och där är ändå en mod som är en moddad eller någonting. Så... Det här är väl lätt sålt. Jag vet inte varför jag kör vett igen den här. Men kör... Jaha! Det var en enda på mig. Hur många kilometer det man kör då? Det är tio. Tio? Ja. Vi kanske kör fram lite. Nu kommer jag titta på er lite i cinematic lite. Arrent. Eller släng av den här sattlanden så blir det mycket lättare. Vänta, hur ser du på den här sattlanden? Om. Jävlar. Släng av dem. Släng av dem båda två. Kör bara rakt fram och inte vända på vägen. Gå på nästa fält. Men vi plöjer ihop dem sen. Nej men gå på nästa rakt fram här. Det är en sån full. Han brukar komma i lastbilen då. Men vadå, kommer vi klippa av allting i lastbil? Nej, vi kommer sitta där och klippa på silon i gården. På gården. Mm. Är ändå full. Är du? Om du får vara ner och stanna så kommer jag då. Kommer jag på åken? Kan jag bara backa ut på den gråa vägen? Det var det om det här blev skitrealistiskt. Nej, men han är där jag kör. Ja, just det. Jag skulle backa ut på grusvägen. Så kan du åka runt så. Eller så svänger du in på det här. Mm. Ja. Så. Nu kör jag. Vänta. Vänta, vänta. Oj. Du kan ju köpa det här.
jag som ville köra lastbil och sådär. Du kan... Va? Ingen bra. Backa mig. Backa mig, mer. Jag kan inte vika dem mer nu. Jag får fan vänta också. Vänta. Kör. Ja. Oj, så. Jag vet inte hur det är, det är så här blev man, ja. Nej, kan ju bara köra max. Det är bättre om vi körde ett fält i taget. Nej, men det är för att du har ställt in förtalan på 10, för jag har lagt in en mod på ett speedometer lite grann. Men kan du stänga av den så att du inte får upp den? Nej, men du får dra upp förtalan sen själv. Hur fan drar du upp farten? 10 och 9, eller 1 och 2, trycker på. Så är det inte för något. Jaha! Ska jag tippa av den lastbilen bara förut? Eller det kommer jag, ska vi se. Vänta. Vänta, kanske. Ta den här sidan. Så vill du upp den här först. Mycket bättre än båda kör traktor, då rullar jag på bättre. Var är du klar så är du uppe? Ja. Det är mer, nu vet du vad du ska tippa, så nu är det bara fram och tillbaka med lastbilen. Kör på andra sidan med mig. Vänta, jag ska bara se. Kontroll. Du får köra på lite. Och så väntar du. Det var det jag menade om jag bara har traktorer. Ja, men jag byter ut när jag klarar med det här flaket. Du behöver inte köra vagnen också. Nej, inte den bakre. Det är bara att bli 40% för den främre. Du vet hur mycket vi har kört. Nej. Vadå? Det är bara att bli 45%. Eller byt nu så blir det 45%. Kör ni expand på så. Den är igång. Fan, ni sen på mycket. Ifall en skulle köra lastbil och en skulle köra traktor, då blir det mycket mer oflyt. Jag styr inte ens traktorn just nu. Åh fan, missar. Back, på backer. Han har typ på tiden till och med. Om jag släpper den. Du kan köra upp bredvid mig. Alltså, du kan köra upp på tiden när du måste. Ja, ja, du kan åka längre ut om du vill. Nej, men så länge den här är röret. Ja, det är en lång fight du har det till och med. För jag vet hur mörkt det kan vara på vissa ställen. Jag var fan om det är nu då? Vänta. Kan min växt? Hur fan kan det ramla ut? Vadå? Du, den här grejen som sitter under växelspaken. Ja. Den där man måste skriva fast. Ja. Den åkte ur helt plötsligt. Vad är det för att du kör nu? Logitech G29 här och Logitech G920 hos farsan. Vänta.
Ja, då kanske det kommer upptäcka samma problem som jag har. Du vet om det är två skruvarna på sidorna av väggen? Ja. För mig är första gick de sönder. Så att nu bara glider de ner hela tiden, så jag kan inte få upp dem. Jag ska bara parkera. Nej, du ska bara skruva åt dem som de är. Jo, men de är ju förstörda. De har ju hoppat ner de här plupparna som man måste trycka ner. Som låser på något sätt. De mixar inte. Där ska jag ta den. Jag är lite väglig. Jag har något problem. Jag väntar tills båda ni kommer. Med traktorerna samtidigt. För då blir det mer flyt, så då kan ni bara rulla på en lämnare och sen är den andra klar, då kommer den andra. Då går det som typ en cirkel, eller hur? Ja. Men därför skulle vi pröva en till. Ja. Men vad är det mer som kanske skulle komma in? Kasper. Men hoppa upp och fråga honom då. Ja, jag gör det. Men han är inte på det. Nej, han har gittat. Kan han gå här kan vi ställa lasten istället, inte lättare. Vadå? Framför dig. Ja, där kan jag... Ja, den kan jag så bra. Den står bra. Det var ju snyggt, tror jag. Ja, vänta, så jag vill hoppa med. Medans det, ni är där borta då. Tar du en paus? Ni är av självreklam. Vilken traktor ska man ta då? Från självreklams... Där. Jag kan få lite på valmet sen. Mm. Jag tog vägen för min traktor. Jag kan få lite på... Och det är oacceptabelt. Valmet sen. Mm. Jag tog vägen för min traktor. Det är väldigt... Här, nu ska du komma fram, lilla fönt. Du har så väntat. Ja, då ska vi gå ut när det... Stackars lilla fönt. Du har stått här i flera tusen år. Vi har väntat på Skåneboy. Men en tippar så kan jag den andra fylla. Då blir det mer flyt. Är ni på väg eller? Men han är ju BRB. Ja, men kör du då så länge. Jag är inte direkt. Wait. Har du denna lite nu? Så kommer jag när jag full. Ja, okej. Sen måste vi köpa här så mycket. Men Harry kan ju sitta på helper. Inte på alla fält. Vänta. Kör fram lite. Tar in den. Jag väntar på dig.
2 ut när jag har 95%, 1 ut 80. Var det 3 ut när du är full? Nej, då är det håll in. Är så smart? Ja, lite. Nej, jag tror. Nej, lite. Det var väl ändå en ganska smart smart ut. 80, då är det 1 ut. Sen så 2 ut, 95. Håll in när man är full. Sen går vi på fält här i området, eller vad säger du? Ja. Sen tar vi några fält här i området bara. Jaha, eller? Var det i det här modet du ställde in alla fält? Ja. Hur gjorde du det? Kan inte, du har inte tillräckligt. Nej, men alltså är det prototype och sen ja, för mig så jag vet jag det, men alltså du har är det någon mer man måste ändra? Och så hade jag skickat en skicka spanarboy för jag har satt i traktorn. Du behöver tömma den nu. You know. Men så det är, vad heter det, bara en enda till vete. Eller nej, majs är vad man vill ha. Ja, fast vi, nästa gång kommer inte vi göra det, för vi... För då kommer vi överharva så... Men vad är de där byform när du sätter spray och någonting? Det är ju vad man vill ha för inställning av fälten. Jag ändrar bara by farmland första gången. Och så sätter jag growth stage på 7, annars är de vidrade. Och på gräs ska det vara 3, tror jag. Du ska bara ta en mjukare. Jag vill. Nej. Vilka knappar flyger man upp och ner på då? Hemlig. Med sig. Ska visa? Det gör jag. Men alltså vilka... Ja, så. Fan, du hittade. Det gör jag längre än dig. Det var så, och det var så jag fångade mina drönarbilder. Men jag tror det gick snabbare i luften. Men det går att ställa in också. Speed, multiplayer, value, då sätter man den på 8. Som bara ett skott. Fire! Kan man zooma? Ja, det kan man väl. Vilken knapp? Du går in på första grejen. Fast det är ändå bara i fordonet. Tror jag. Nej, eller? Kan testa. Ja, det funkar. Är du på väg hit eller? Ja. Lite jävla nice, kör vi ihåg stick. Det förstår jag. Jag har ju en liten jönkstick här som ingår i farmingrätten, du vet. Mest basic ever. Inte den bästa heller. Men den där kan man ju liksom köra skog och grejerna. Ja, det kan man väl göra också. Ja, men alltså det är inte såhär två. Nej, det är bara en... Eller jo, om du har köpt såhär plattformen eller någonting här till. Det vet inte jag. Men varför fastnar jag i luften hela tiden? Jag vet inte vad. Jag stänger av flight och speed nu.
Alltså blir du bannad? Ska man stänga av fight state? Sitta vad den gör. Den ska vara off, den ska ha flight slash, hard mode off och så speed multiplayer ska också stå på off. Eller speed multiplayer state off. Tillbaka? Ja, jag kickade han för mig för jag ville flytta på din trappa och tömma den. Vadå? För att jag flyttade i vägen bara, men... det är bara att komma in igen, så flyttar jag på något. Vi körde där för att... Nej, just det är mer högt än fältet. Se på det. Släck lamporna för helvete, det är olagligt. Nu lagar jag inte lika mycket. Nej. Men vi ska ta det där fältet här bredvid oss som jag kör mot. Men här är mer på fältet. Ja, men jag menar sen. Menar ni fält 12, 13 eller 100? Kan titta, vart är vi då? Det är det som är... 113... Det är hållet du står. Det är där. 113, sen så kör vi till mig. Kommer du eller, Klasso? Ja. Du kan inte spruta i skanen, bara du ska spruta i mig. Så jag fick honom lite. Ja, jag vet. Det är dåligt. Jag fick något alls. Bara ta det tills det sen. Så kommer du spruta i mig sen. Bara se till ifall någon vill byta jobb med mig. Anna, vi behöver inte byta direkt. Nej, för vi har ju ändå samma jobb. Ja, fast vi har ett jobb. Ja, klart. Skåne, boy. Va? Nej, va? Vad händer? Kör in i mig. Nej, jag tror att jag ska dubbel det och så kör jag upp. Kom, Nej, vi kör här på en tid. Nej, vi kör här. Okej. Akta mig, ja. Vi kör ett varv runt. Eller minst ett eller två varv runt först. Som alltid på alla fält. Så bara så att du vet, nu. Ja. Helst ett eller två varv. Här kan du köra två. Men då ska jag bara dra på strumporna lite. Så. Är du med? Nej, jag drar på strumporna. Ja. Och där sitter fast. Och nu börjar jag se till... Nej, jag är uppe. Eller kommer du ihåg vad det är taktik ni gjort? 1,80. 2,95. Håll in. Jävlar sväng då! Vad gör du när jag ja. Vad gör du? Skulle du svängt där? Stopp! Kan jag börja backa? Vad fan? Nej, det har vi inte men. Vi ska nog köpa dem. Och så ett ut vid 80, två vid 95 och kall in när det är 100. Jag vet inte vad jag ska göra just nu. Du kan köpa andra fältet så här då. Vi äger andra fältet då. Men han kan köpa fältet bredvid oss. Ja, det var det. Det är ändå vårt fält. Vi äger en öl mappa någonstans. Då behöver man inte sitta med röda. Nej, för det gör man faktiskt inte. Kom ihåg ett eller... Men alltså, Skåneborg eller Kroppen. Du skulle... Men kom ihåg att... du skulle svängt där i början, du vet... vet du det? Nej, ja.
3. Är du full eller spänner på? Ja, det är. Jag tar ju 1, 2, 3. Men du ska ju tvitta en gång, 85. Jag kunde bara flasha ut ett platt på. Ja. Ska jag fixa det där? Nej, det var... Ja, det är jag. Nu är med det här fältet. Men Neo? Ja. Du skulle svängt här egentligen, gömma dig. Nej, det. Då gör du inte det. Om vi inte hittar på det. Så 2 vid 95 så att man börjar sätta med. Kör då! Efter det här vill jag köra en körmusskamp. Kan vi göra det? Så kan du ta den här fönten. Men kör inte över alla fält. Vi kör ett fält i taget. Gör det lite. Här, du får köra nu. Ja, 84. Fan. Hoppa in i 50 eller? Nej, det är bra. Ska det vara, du får vara lite längre bak så länge. Du får säkert vandra in. Ska vi sätta oss på solen? För det här är inget. Ja. Spännande, vad heter låten ni spelar? Som bara är ljud. Jag kan hitta upp det här för att spela ut av oss. Ja, men vi väntar så jag kan skicka låt nu bara. Skicka låt namnet bara, okej. Så jag får rädda mig, men jag tänker att jag har hört. Jag bara sätter på den botten och jag älskar den låten. Fan, jag älskar 2012. Och där är den här. Jag ska bara ändå lite vinjande här. Fan vad jag är. Jag älskar faktiskt mera 2012 än 2020. Fast det är en jävligt bra hus. Ja, det är 80-talet då. Jo, typ. Jävla reklam igen. 78. Star FM. Nej, det är den där. Nej, det är inte så. Nej,
Lite fordon, för jag orkar inte med det där ljudet, så jag tar 15 istället, fast jag bytte bara vagnar. Då åker jag till mitt kort igen. Ja, men jag laddade ner den här, det är ditt den bara, så det är inte det. Den var röd från början.
Hörrni, vi borde gå ut och sätta på det här... Som man kan placera? Nej, inte bara det. Ni vet det. Det här är så att... Undrar om jag har bränsle? Nej, så att man får hoppa ut när vi kopplar på vagnarna. Ja, menar du såhär? Ja. Jaha, menar du människor? Och så att den drar mer bränsle. Ja, den här går redan inne, för den här drar skitmycket. Vi gör det efter det här fältet när vi är klara nu. Men vi tar minor touch då. Ja, och man kan åka flera och en till. Ja, och andra för att bränsle. Ja, den här är redan inne. Typ en morgon. You have lost connection to the game. Ja, för att jag tar om. No. Sen ska jag lägga lite mods. Men ta de tre. För det är mycket realistiskt. Ja, när man måste gå ut och koppla. Ja, och så måste man sätta i så här... Ja, kablar i. Ja. Jag måste bara nu har jag laddat ner den. Manu. Anlatärs. Och så ska vi ha... Juni. Universal Passenger, alltså. Vad fan sa han med Manuel? Alltså Manuel. Manu, så ska jag bara ha. Nej, vilka var det? Manuel, touch. Och sen den där som drar extra mycket bränsle. Nej, den har... Och Universal. Hallå. Vilka mods har du lagt till nu då? Ni får titta. Jag vet inte vad de är, alla. Ja, men det var väl en till som drar extra mycket bränsle. Ja, men den har jag. Den heter... Jag vet inte vad han heter riktigt. Lalex, lade till Universal Passenger. Lalex? Jag heter inte Lalex. Jaha, förlåt. Lex. Alexander. Vi borde heta Alexander. Vad säger Lalex? Man har inte snackat med mannen än mig. Nej, just det. Det är lugnt. Jo, varför ska jag... Ja, nu är jag på att gå in på en egen värld. Nu börjar jag gå in på... Vi går in på tutorials och nu går jag in på Join Game och nu kan jag gå in på Continent Europe. Ja, den är inte så uppe längre. Uh-huh. Så jag håller på att leta... Jag ska bara dra med tröjan. Men ja, då var det alla mods. Dead. Tycker inte ni att det är mer nice? Vadå? Att gå ut och koppla på. Jo. Är det servern uppe? Ja. Fan, det var inte den moddet jag laddade ner. Det är väl ingen online mod? Nej. Men satt inte på den så hade du dragit mer bränsle. Jo, den var redan inne. Jaha. Ladda ner den. Vilka börjar du la in nu då? Manuel. Så man kan åka flera och manuell. Ja. Alltså det kan bli copyright. Eller vad det heter. Copyright. Grabbar. Ja, vad är det? Hallå, det kan bli copyright. Men stäng av streamen då. Nej! Vad är copyright? Jag streamar på YouTube. Är det ju om man streamar, då får man ha musik på. Men vadå? Copyright? Jag satt ju bara på en låt. Ja, men jag streamar ju på YouTube. Jaha. Då kanske de frågar, vad är det för musik? Vi kanske vill höra det. Eller Diamond. Ja. Liksom, varför ska man bli som det kopierar? Nej. Jag kopplar på fänten då. Jag klarar så. Men jag skulle göra det. Ja, men du får komma hit och koppla på det bara. Jag har bara till. Alltså, kom ut och koppla. Det måste vi sätta i kablar. Så, nej. Vilken knapp är det? Zeta. Zeta. Vi sätter igång. Jag är så fan.
Vi skulle... Jag vet inte, det fanns manuell växellåda. Som man kan använda till mig nu. Ja, där är det. Jag tror att det är nice, men jag... Nu skulle jag behöva hjälp med att hitta funktioner till min G29. För att jag... Nu har jag glömt bort hur man gör så att det ska kunna inte vara liksom jättestor motstånd med effekt. Jag önskar att man fick tagga everyone i, det heter det. Kompass. Ja, själv är det som. Nu är ni ska ni börja fylla det? Nu ja. Ja, jag kör den baken lite skrik. Fan, jag kör kusten. Ja, man backar snabbare än den här kusten. Man går. Vart ska du då, liksom? Vilken åker? Jävlar vad det laggar. Ja, det gör det. Liksom, hur kan du komma till? Det går inte fly. Det är så bra att det är innan jag har sett. Ja, är det bra? Jag sätter på live på... Jag gör det, så vi... Hallå, Anders. Kom och var med på forming. Eller skriv något sånt, du fattar. Jag har live. Har live. På YouTube. Det är mycket. Kör vi då, kör då, för att det är samma. Nej, vi kör inte två. Kör inte två. Nej, men nu har jag tagit med det igen. Nej. Fan, nu blir det inget bra nu. Det är mycket bättre än att man har öppet. Vad fan, om du ser. Det blir fan bra. Är det fullt? Nej. Jävla Wish-reklam. Set fire to the rain. Pronto, får jag åka med? Ja. Mm. Nej, det går, det finns inte för att sätta den där. Fan. Jag ska bara lägga till. Fy fan. Vad är jag hörde spanna jag var. Om jag ska köpa en live och läsa det här på Twitch. Aha. Men så alltså, åker den här? Du ska ju svänga in där borta. Du skitar den. Ja, du får jag backa den. Fan, vad fan. Man får bara vänta till människan och ta. Men det var där. Nu kör du på någon. Inte på mig. Nej, mig. Ska ni börja? Spanien, bara jag skulle inte bara kunna köra ut så att jag kan tippa. Fuck, kör ut mig för att man ska vara. Ja, just det, skulle tippa. Sen när vi kommer längre bort från gården, då kommer vi ta med lastbilen.
Jag ska tippa lite här. Ja, du måste tippa uppifrån också. Ska ni börja när vi kommer till nästa fält bortanför de här som är på nu? Ska ni börja följa efter mig bara och åka ut här? Men den som är precis där uppe där jag är, det kan vi också ta, det är inte så mycket. Lite, eller jag menar, det är inte så stort. Ska jag bara följa efter den blåa bilen? Ska du hoppa på eller? Nej, jag tror inte att jag har fått plats, men ah! Jävla towing truck. Den sotar ju fan. Där är vi innan vi åker. Here we go. Ah shit, here we go again. Du där, du där, du där, du där. Kommer du eller? Nej, ja. Nu har jag en person. Eller nu ser jag att jag är live. Jag vet inte, 50 viewers. Jag vet inte vad du ska komma. Nej. Hör de oss eller? Ja, jag måste ha. För det är skrivbord, ljud också. Så att de hör det. Nice. Vad streamar du ifrån då? OBS. Ja, men. Twitch. Jag vet inte hur man får igång till YouTube. Så är det ju. Men det kommer jag till att man måste bygga på. Nej, jag är inte hemma. Har ni höns? Är det? Nej, jag har inga höns. Vi tänkte demolera den och bygga till en gaming-byggnad. Ja, vi har höns. Som stinker satan. Vi har ett gammalt hönshus, men nu är det någon typ av gammal förråd också. Sen så är det bara vi är ute på vägen här. Klas, vad du behöver komma nu? Jag kommer. Japp. Redan stiger detta. Ja, smidigt det där, ja. Oj, jävla. Åker du snart från gång? Snart glas eller? Jag tror att han åker fel just nu. Eller vem det är som sitter. Jag är ute åt där nu. Nice. Eller körde jag just efter någon eller var det typ med NPC? Vart kör jag? Kör bort till... Tröskan står där. Ska den vara? Yes. Parkera den där sen, tänker jag. Du ska ta stora fordonet. Nej. Eller det lilla, lilla. Vilket lilla fordon? Menar du Lars? Ja, den är jätteliten, ja. Ska den vara som ser ut med och blinka. Bredvid dig, här uppe. Du får köra den här lilla fornet. Den tar väl lite ironi. Ska jag köra med den här? Ja, jag... Du, du skulle ju parkera den här med... Jag såg ju att slangarna inte var inkopplade. Nej, jag vet inte hur jag märkte det. Ja, att era slangar var till. Jag kommer till tröskan nu så att ni vet. Eller ska ni väl... Jag vill köra igen. Jag skulle bara kunna tänka sig att köra i tröskan igen. Ja, det är bra att ta tröskan nu. Ta tröskan. Den står borta.
Daniel så. Kanske du kan fylla dig upp först, sen så. Här kommer jag, du. Du, skanen måste backa. Vad fan är det där? Va? Jag vet inte vad som hände, men jag klickade ingenting. Jag tryckte ingenting och sen åkte den helt vän. Oj, du fyllde mig! Det där var ju knäppt. Jag åker bort och vänder. Den bara randomly körde fram. Ja. Jag kör över den där lilla. Vi kör bara någon tur där när man när det är tungt. Det är lätt att säga. 80, 1 tut, 2 tut, 5 och 100. Det blir så mycket jag kom på. Klart jag tog på backen bakom. Jag har varit här, eller behöver ni att den kommer rulla? Nej, full. Det är inget utan på nu. Kommer den är sitt. Akta. Ja, men de måste ta sig ut här ibland. Det är ju inte. Men det var hårda buskar. Jaha, oj, här ska jag inte. Men gör det. Backa och ta. Ja. Så kommer jag. Men hämta nu. Vänta. Och så börjar det komma. Ska jag gå ut på vägen eller först? Vänta, Scania boy, stanna. Men jag ser att du kommer i kapp så rödet är ju mer. Ja. Oj, fan. Så lägger jag mig till den stora vägen och cruisar lite. Vad är det där som är det? Det är ju det. Kör du? Vem är det? Vill du bort? Ska vi köra fram och tillbaka? Eller vi kör på andra längre då. Nu kommer snart trafiken komma bakom oss. Ja, jag tror att det vore nog lite bättre att stänga av trafiken. Nej, men det här fan är inte jätterealistiskt då. Nu vänder den i fel. Ja, men båda ska ju fyllas ändå. Såklart. Så jag spelar ingen roll. Somebody! Denna boy, hur gammal är du? 14. Nice. Jag var ute på traktstocken idag. Jag ska fråga morsan ifall du kan flyga på traktstocken idag. Massor.
bara synd att det inte var lite innan att det ska ut servern. Jag bor i närheten av mig bara. Var var du? Ja, jag bor i Örnsköldsviken. Nere uppe i Norrland. Jag bor ju under Dalarna, jag tror jag. Ja, det är ju typ någon längre från mig än mig. Det är ju 600 kilometer från Stockholm upp till mig. Aha. Så det är ju jävligt bra. Det blir 60 mil va? Ja, där. Jag kör bara raka linjer och sånt. Ja, vi kör fram och tillbaka tänker du? Nej, nej. Nu vi kör runt och runt och runt och runt. Ja, typ som en kvadrat. Nu vi kör fram, vi kör runt och runt och runt. Vad ska jag mena? Typ som en kvadrat. Jag kommer sitta på lampor och varnas blinkers när vi ligger ner. Nu kommer vi på andra vägen. Mm. Imorgon kommer inte jag vara online på kvällen, eller? Okay. Visst är på film? Jag vet inte vilken det skulle bli. Morsan skulle kolla upp en åldersgräns på film. Sen så kanske vi skulle köpa den. Annars får vi hitta något annat. Hur full är du då, Lexus? Där är jag. 1,5. Vad sa du? Lexus 1,5. Köp ut oss. Köp ut oss i delen. Jag höll på att inte gå med oss. Jaha. Håller du på med silagen just nu? Nej, ja, det är det jag ska börja göra. Jag har redan börjat fylla den andra silon. Annars kommer det bara rås ut mitt i vägen när vi... Så ni som är beredda på det, jag kommer ha... heter det mer just det som det. Är någon som kör med G-kineringen just nu? Ja. Nej, jag tror inte. För att jag vet inte, jag kanske skulle vilja ha typ något advice på hur jag kan ställa in min G-kineringen till F-Army. Ja, nu är jag tillbaka. Mamma. Farsan och varandra ifall vi skulle käka med. Nej, det är inte det. Sen så började han. Jag lovar. Han frågade, det var jag som var skar när jag var i. Va? Ja, han sa det. Mamma, vi åker. Spännande. Och det får ju... Nej, vi åker. Du får komma nu. Vad heter det nu? Nej, vi får komma. Ja, vad sa du? Då kommer han nu. Men du får köra ett lapp till, jag ska bara... Vi är full. Ja, men du får köra efter, när du får bara tippa det så... Varför det? Köra till. Varför det? Du kan tippa det här ute, för det är...
Jag håller på att packa. Eller det kan vi göra slut på slut. Eller, jo, vi kan ju göra det för att vi behöver ju mer plats för silage. Jag kommer tippa utanför så du låsa in det. Jag sätter igång käftbarnen här för att det finns ett... Nu åker jag. Andra. Stanna du kan jag bara. Okay. Ja, jag stannar och väntar. Bra. Gör det kompakt. Ah, fan. Jag ska fråga ifall vi skulle köpa tacos nu, men jag sa att jag inte kommer ut riktigt det. När man går på toa efter Taco Bell. När man går på toa efter Taco Bell. Vadå Taco Bell? Men det är typiskt att man äter jättemycket taco och kött och allt annat. Då kommer man i toaletten och skiter man ut så jävligt mycket så det gör ont i röven. Va? Skriker du? Helvete vad ont jag gör. Vadå? Jag ska helvete. Eller för morgonen ska helvete vad ont jag gör. Ja. Du borde väl norra om det, eller så är det? Ja, det gör jag. Vänta lite lätt innan du tippar. Eller innan du kör in. Jag måste bara backa bort den. Tippar uppe. Men tippa här i stället. Men det är mycket lättare med de här släppen. De tippar man också. Ja, det är bra. Kan du flytta på julåsarna eller? Ja, jag ska bara flytta dem. Den andra sidan är inte full, vet du väl? Nej, men jag har ju gett bort massa för mig. Jag skulle bli grej. Mamma! Fan. Vi åker! Mamma! Jag måste gå bort, såklart. Fan. Vad är det? Nej. Det är ju något var det. Nej, jag skulle bara kolla om jag hörde mig själv. Ja, du gjorde inte det ännu. Det kan ju vara delay också lite. Kan ju vara det också. Det här går inte bra. Vad går inte bra? Kom till gången för att se. Kör vad det går. Vad fan är det som händer här? Där kan du hoppa ut. Det är mina spel. Ja, just det. Det är jag som kör den spelen. Sådär. Fan, du droppade på mig. Ja. Du kör, vad säger du? Ja. Mm. Ja, okej. Okay. Jag tror att Carl sa. Jag tror att du får göra lite ändringar. Jag tror att du får ta oss. Att det samlas silagen uppifrån. Eller jag tippar något i den andra flottet. Kör jag inte bara bilen? Varför tog du det ifrån? Hämta bara bilen, det vill säga att du ska tippa ner. Alltså vad fan är det för? Skanna boy. Koppla in på bakgrunden och tryck på sätet för att få in slangarna. Sätta. Var din sätta. Tippa dig den här sidan då. Är det? Nej, inte bara höst. Nej. Vad är det? Här. Här, ja. Det ser ut som att jag håller på mig här. Okej, jag väl. Ja, nej, det är ju faktiskt. Vad är det, boy? Nej. Du är trevlig, Skånaberg, skulle jag bara säga. Men jag då? Jo, alla är trevliga. Inte som är dumma. Ja, det finns några riktigt skönt. Jag kan inte nämna den. Säger hon. Kompan eller? Det är många som märker det, men kompan. Tappa någon här. Nej. Killa lite innan ni åker in nu. Vad sa du? Killa lite innan ni åker in nu. Jag vet inte med dig. Så still. Stanna. Jag ska bara dra den här en gång. Men jävlar vad jag kan röra. Jag kommer bara känna.
har ju allting på sig och att du måste spara på bensin. Alltså, akta på dig. Flytta på giren, andra. Nu vill jag tippa. Det är 100% kom bort där nu. Kör längre fram, Tillbaka in här. Här har du. Men. Va? Tycker du att det var dåligt att tippa här eller vad? Nej, jag bara, varför tippar du där på tippen så här? Men sen bara, aha, just det, han hamnade ju där. Då började du bara tänka lite. Men det går inte att använda, man kan inte tippa bort det sidan som gäller. Ja, jag åker bort nu så är det lite där. Jag ska tycka och köpa efter det för att klara det här fältet. Då får du hoppa av det. Kan du ta i den en gång, Svanneborg? Ja. Vi ska inte flytta nu. Och bara köra den här en gång. Jo, det är den här. Men bara köra det här en gång. Är det bra? Eller? Men det räcker med en, men det kanske med dubbelomgård. Men så jag menar dubbeldäckan? Ja, det är bara den jag har. Jag kan lägga bara ner bakgrunden. Det är det, 100% Men det behöver inte vara 100% Nej, men alltså, jag menar, om man håller det på 190 eller annars måste man sitta hela tiden. Ja, true. Och så. Ja, men den... Skanna bara, nu sätter vi igång här bort igen. Jag tycker bara på mässan. Det är smidigt när man håller på med mässan, faktiskt. Vad tycker ni om mig då, att hålla på med det här? Jag tycker okej i alla fall. Men jag var ju duktigare än Elias tycker jag. Jag tycker att han är bra. Varför ska den här alltid köra fram längst? Det är inte. Den kan ju vara den där båten. Den där cruise control mode. Och var spelen som den är. Ja. Jag vet inte om han sitter på lamporna. Välam. Det låter som jävla gräsklippare. Ja, just det. Du gör. Ja. Och det här bara ska vi fylla hela den här så här kompakt? Alltså, ja, både ska fylla. Vi tar den här. Vi börjar med den här som jag sitter i. Jag vet inte vad du gör. Jag har redan sagt. Ja, alltså jag menar Silo. Jag tänker, jag har ju redan börjat packa och jag... Det kan vi ta från den andra när vi tar det. Att lägga över den andra eller vad? Men alltså vi börjar ta... Kan någon hjälpa mig? Okej, nu säger jag det då. Lyft upp mig lite va? Så. Ja. Han säger att bara vill fakta bara. Han inte, jag måste bara ge mig till det. Så, nu är den, nu är den. Va? Oj, jävlar vad mycket ljud behövs. Helvete. Hur ser man det på någon länska då innan man får säga så? Halva inte. Ja, typ. Halva inte, Willy. Kör då! Ja, fan. Ja. Jag bara backa. Nu måste man komma igen. Tänd lamporna fram extra. Jag kör inte för först. Eller tredje person.
behöver bara fånga en bild med oss två. Va? Det är väl bara att ta en bild. Still. Ja. Det blir blå med den här vinkeln, Skanaboy. Vilken då? Jag blir live så kan du se. Det här blir en bra bild, förutom pixlarna, men det blir inte den bilden. Så här. Det där blir en bra bild. Kanske lite närmare, sådär. Ja. Det blir bra. Ja, Hej, Lex. Vill du lite? Ja. Vill du se mitt Volvo-skin? Okej, väl. Snabbt. Jag måste ta den här majsen först. Ja, vi kör. Ja. Sen ska jag ladda upp bilden. Jag har fått lite bilder. Då kör vi. Ja. Lexo. Det är ring. Eller, ja. Lexo, hur gör du från Steam? Ser du? Eller från Steam du gör bilder? Ja, jag sa dem på... Ja, ja. Jag tar det för att jag tar mina foton av en Xbox Game som jag installerar på datorn. Jag vill bara ta en främre vatten. Vänta, får jag bara sätta på det? Hey, nice idea! Vad ser de där grejerna på? Jag vet inte. Nu måste jag fortsätta jobba. Ska du boy? Yes. Är vi klara med fältet? Ska jag till och försöka göra? Men lämna inte. Nej, jag kommer inte lämna. Jag kommer bara tänka på. Men ska ni ja? Ja. Men han drar och käkar. Och sitter inte i någon traktor. Nej, det kommer inte. Jag gör aldrig det. Men när han drar och käkar. Vet du det? Vi håller på att kompakta då. Okej. Okay. Ja, men jag kommer så länge med traktor så jag... Tack. Det är för... Jag vet inte vad du ska eller hård då, så... Det är väldigt... Jag vet inte om det är hård eller hård, men... Bruh. Bara bruh. Bruvid. Fan, det var fel. Jag sitter inte då, eller? Nej, va? Vi gör inte. Ja, då ska vi. Eller kan jag fylla upp lastbilarna bara, eller kan vi... Ska vi checka hur det följer ut? Nej, det kan ju vara för lastbilarna bara, men jag kan lätt köra det. Ja, vi kör. Fortsätt då. Ja. Jag lägger mig vid utan. Jo, jag hör det. Jag lägger mig på så varningslamporna också. Ja. Du kanske märker det. Och det är snyggt. Men nu är det Skåne. Yes. När han drar och käkar, du kanske är i det ändå. Facka, och så flyttar du på allt. Lägg över allt i en silo, tänker jag, sen när du har fått låta allt där nere så. Varför har du så? Så låg trafik. Ja, men det är streamen. Det är bara streamen. Men jag har inte bra grafik. Men det är ändå snälla på streams. Jag vill höja den, men... Jag vet inte hur man gör. Vill man få högre grafik? Jag kan hjälpa dig. Kan man göra det ingen? Hallå? Nej, det måste ni väl då. Ja, då måste man göra det. Från världen. Eller bara kunna ha plattlandan över snön. Ja, men lämna inte då, Lexo, innan... Nej, jag tycker att käkar, så... Du har väl så här auto att man kommer in? Ja, det är inne på. Carl så jag ju nu sen leftan. Ja, han livar ju nu för att han ska fel och fixa med grafik. Naha. Ja, men hjälp mig då.
Nej, men alltså det är bara att höja grafiken, men grejen kan ju vara att det påverkar hur men är ni inne på options eller vart är det? Är det här och sen? Ser man sagt. Näppigt. Är det här, ja men är det här rätt? Kan du köra vidare Alexo, för att jag måste ju backa också. Ja, jag ska. Få med allting. Vem lyssnar på Gangnam Style? Lennie Ristigo? Ja, jag lyssnar på det. Det är 2012 hits jag lyssnar på. Nice, det är... Nej, men nej! Varför stängdes mitt farm igång? För att du bytte... Grafik. Mm. Men det kan ju också vara att du måste justera men grafiken. Men nu kommer jag inte ens in på mitt spel. Nej, men det tar lite tid. Mm. Nej, men alltså det blir bara svart och sen kommer dock är att du har 920x1080. Titta, jag kommer hit in. Ja, 920x1080 resolution måste du ha. Ja, det var på datorn. Ja, på datorn. Lexo, du kan köra vidare lite. Måste få, ja, måste. Jag måste bara hjälpa en som skrev. Mm. Där, ja. Nu kommer jag dra det där till mapp och sen kommer jag avvisa det för mig och ladda hem det igen. Nej, det kan vara... Ja, vänta. Gör inte den. Ja, men titta, nu tycker jag spela. Du ser inte. Nu ser du vad tänkt av. Mm, och sen blir det svart. Ja. Och sen kommer jag ut igen. Men då kan ju vara datorn inte hanterar ju sån där bara. Kan jag ändra det här utifrån? Nej. Vänta. Gå på inställningar för din dator. Inställningar. Vet någon om det finns några hemsidor som man kan checka vilken benchmark man har? System. Vad sa du, Skanaboy? System längst först. Finns det något program som visar så typ så här sin benchmark? Ja, där. Ja, du har 1920x1080. Med typ några hemsidor. Är det bra typ eller? Visar vilken benchmark. Ja, det är det högsta du kan ha. Benchmark för att kan? Titta nu. Ja, benchmark är ju typ allting om datorn. Typ så här GPUn och allt annat. Ja, just det. Jag och min pappa gjorde det när vi bytte grafik eller när vi bytte något på min dator. Mm. Grafikkortet. Då körde ni någon benchmark applikation, ja. Gjorde vi. Så då drar vi in alla mina mods hit. Men jag vet ju åtminstone att jag kan köra på max grafik för att jag har ju en Intel Core i7 vilket är bra för streaming så att ja. Jag är i5. Mm. Jag kör på högsta. Sen avinstallerar vi farming. Tror att jag har en bra streamingdator. Ja, det kan jag göra. Just det. Egentligen är...